En massa brev som har handlat om relationer mellan föräldrar och tonåringar sinsemellan. Vi ska visa ett inslag om vänskapen mellan två tjejer som Zeta träffar på stan här i Malmö. Och som dessutom visar sig vara kompisar till dig, Mona. Ja, just det. De har känt varann ända sedan de var 2 år och nästan jämt varit tillsammans. Men nu i höst skildes de för första gången när en av dem åkte utomlands som au pair. Svaret sa du väl, ser du i skyn? Klockan som flyger högt över Kullenborg. Flyger till solen med vingslag för två. Ja, hon är liksom jag och jag är hon ju. Så att man kommer att bli halv på något sätt. Allting jag upplever och känner och tänker, det vill jag att hon ska känna och tänka också. Om jag upplever något så ringer jag till henne och berättar det. Det är precis nu, samma sak. Nu kan man liksom inte ringa därifrån. Vi har sagt att vi ska skicka kassettband och sånt där. Jag bara sitta och snacka. Jag bara sitta och pladdra och ja, det är kul att ha det här nu i luren. Även om man inte säger någonting. Ett helt band med tomrum. Om jag kommer hem och jag vill träffa Anna-Maria och vi har inte bestämt någonting. Så sitter jag och kan sätta mig ner och bara tänka på att hon ska komma hit. Och då kommer hon alltid. Alltså vi har på någon slags någon telepati. Eller om jag befinner mig långt på, ute på stan någonstans och hon är någon annan ände av stan. Och så måste vi träffas, känner vi det här relativt. Så bara träffas vi kanske i en telefonkiosk eller något. Ibland har hon kommit upp här efter skolan och varit på stan, så jag bara rusat hem för att jag kände att jag måste hem snabbt. Ja, nu det är någonting på gång här om dagen. Jag sprang oss genom hela stan, så stod hon där. Det var en tur att det kom nu liksom. Ja. Men sen när vi umgås liksom, vi umgås ju varenda dag. Och om vi inte träffar varandra så sitter vi alltså i telefonen. Så har vi bara varandra lur, vi behöver inte säga någonting. Ja, vi kan så kanske jag går bort lite och spelar någon skiva så sitter hon där liksom nu. Kommer tillbaka. Så gör vi lite grejer, men vi vill säga liksom att vi har varandra i luren. Så. Kul att ha det i luren här. Ja. Även om vi inte har så mycket att snacka om. Men det brukar vi alltid ha. Av någon anledning, så det tar aldrig slut. Hej, det är ballt. Det börjar med att min morfar, han är väldigt duktig på sånt här. Han har gotat folk över hela världen. Så skulle jag testa på henne en gång. För att hon sa, fan vad jag har ont i huvudet, Jonna. Kan du inte hila mig som din morfar? Så la jag handen på så här. Så liksom kände att jag var väldigt lätt för att engagera mig så där. Så kände jag liksom, oh jag har makt. Så, så jag bara liksom dra ut den så här. Så bara... Och så kände jag också liksom hur starkt det här var. Så jag liksom koncentrerade mig allt vad jag kunde. Men liksom försökte pressa ut huvudvärken. Och jag kände hur hon liksom kunde dra ut den. Och liksom, det var länge sedan nu. Ja, det var rätt länge sedan. Sen har vi fortsatt med det att liksom, vi tycker det är naturligt. Så ibland på någon restaurang så, åh gud vad jag så rusar hon över mitt hus så här. Och nu kan till och med jag göra det alltså. I och med att man gör låtar så där så har vi alltid velat ta andra stämmer till de låtarna. Och det gör jättemycket när man sitter kanske själv då där och inte har någon som kan fylla ut det. För att då känner man sig halv också. Det är alltid en krydda och en andra stämmer ju. Och liksom det har hänt så mycket att... man sitter i skolan och så kommer man på en sån här andra stämma. Och så sitter man där och tänker, åh gud, vi måste testa det nu. Och så innan stack jag över till borgarskolan då och knackar på klassrummet. Och så säger jag så här lite högtidigt att ja, jag måste få tala med Jonna Nilsson. Så jag, jaha, vad gäller det? Ja, hennes hund i jobb är döende, det har vi sagt 100 gånger. Han har varit död nu flera år. Nu är han död alltså. Han brukar spöka. Ja, han har spökt. Ja visst, man ser honom ibland i hörnen. Det är väl säkert. Och sen så intar vi varandra, det ska bli skönt att vi blir av med varandra och sådär. Fan, och så försöker vi hitta de nackdelar hos varandra och sådär för att det ska bli lätt. Ja, vi har försökt bli ovänner nu för att liksom, fy fan, det ska bli skönt att du sticker. Sådär. Alltså när jag ställt på hans fick ingen återvändning. Det finns ingen återvändning. Det går på. Nej, det finns ingen återvändning. Om man tänker sig någon musik som skulle passa till avskedet på flygplatsen, vad skulle det kunna vara? Något klassiskt stycke. Typ den här Vivaldi, tror jag. Jo, Vivaldi. Den med panflöjterna. Du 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 da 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 da. Den är fin. Hallå, hallå. Var ska du någonstans? Jag ska till Los Angeles. Ja. Har du kul? Hej då. Då det måste jag nu. Hej. Ja. Åh, det är kul.
Det var Kristoffer Barnikov som hade varit på Kastrup och följt av tjejerna. Och fotograf i det här inslaget var Per Schwerin.